Tjena! Tänkte prata lite grann om brottet rån, för det har fått en ny lydelse 2023 när jag spelar in det här. Rån var tidigare en ganska krånglig konstruktion, tyckte jag, i 8 kapitlets 5 paragraf i brottsbalk. Vi har faktiskt den förra lydelsen kvar här i Svensk författningssamling än så länge när jag spelar in det här. Jag ska inte ta det, gå in på för mycket detaljer kring det, men jag jobbade rätt mycket med det lagrummet innan tillsammans med mina elever för att det var så svårt att bena ut vad de olika delarna, vad de olika rekvisiten är och hur de hänger ihop med varandra. Jag tycker att konstruktionen i 8.5 i den nya lydelsen från 2023 och framåt är bättre vid en lite första anblick så här. Vi tar och tittar lite grann på det så ser vi att om vi tittar på det första styckets första mening här så står det den som med våld på person eller hot som innebär eller för den hotade framstår som trängande fara. Den som med våld, det kan vi nog förstå om vi brukar våld mot någon. Eller hotar. Och det här hotet, det ska innebära trängande fara. Eller så ska hotet framstå som trängande fara. Där har vi då, här har vi tre olika alternativa rekvisit kan man säga. Dels så har vi våld, så det ska det antingen vara våld eller så ska det vara hot. Och hotet kan bestå av två olika, kan vara av två olika typer av karaktär. Antingen så är det ett verkligt hot, trängande fara, alltså verklig fara, och det ska vara ett verkligt hot. Det innebär, står det här, innebär trängande fara. Om någon hotar mig med pistol, sätter mot huvudet, en laddad pistol, och säger att ge mig dina pengar, vi kommer komma in på det snart, så annars skjuter jag. Det är ett verkligt hot, det innebär trängande fara. Det kan vara så att någon håller en låtsaspistol mot mitt huvud, alltså det kanske är en vattenpistol som jag har inte riktigt sett i ögonvrån att det liksom, jag har inte uppfattat att det här inte är en riktig pistol. Och det är också rimligt att tänka sig i den situation jag befinner mig att det här skulle kunna vara en riktig pistol. Men då innebär det ju inte trängande fara. Men det framstår som trängande fara för mig, jag som är hotad. Då har vi tre olika alternativa rekvisit. Det räcker med ett av dem. Antingen våld eller verkligt hot då. Eller ett inbillat hot. Någonting som jag tror är ett hot. Då kan man säga att det är den första gruppen av sådana alternativa rekvisit. Sen har vi nästa grupp av alternativa rekvisit. Och det är de här punkterna som vi har här. Och då måste vi kombinera något av de här första. Något av de här första, våld, verkligt hot eller inbillat hot, med brottet stöld, det är det första. Mitt exempel här innan när man hotar mig till livet och tar min plånbok med pengar i till exempel. Ja, då har man ju begått brottet stöld så som det är formulerat. Det har vi ju tittat på för enskilt här innan, men det som olovligen tager vad annan tillhör med uppsåt att tillägna sig det. Ja, det gör man ju i så fall. Man tar ju någonting olovligen och det tillhör mig och man har för avsikt att liksom behålla det eller på något sätt göra vinst av det i alla fall. Då begår man ju brottet stöld. Om vi då kombinerar det med det här första styckets första mening, den gruppen av alternativa rekvisita uppe. Så antingen man använder våld för att ta det, man hotar på ett verkligt hotande sätt. Eller man hotar på ett sätt som gör att jag upplever det som ett verkligt hot, men det kanske inte är det. Kombinerat med stöld så blir det rån. Eller så kan det vara så att man inte begår brottet stöld när man gör något av det här, utan man tvingar någon till en handling eller underlåtenhet som det står här. Och här skulle det kunna vara till exempel en handling skulle kunna vara att man tvingar mig att skriva på ett avtal som innebär att jag förlorar massa pengar. Till exempel. Det skulle kunna vara rån om det kombineras med någon av de här tre alternativa rekvisiten i första meningen här uppe.
Underlåtenhet, det är lite förvirrat för det var det ordet jag hade markerat här, men nu pratar jag om underlåtenhet. Det är alltså att inte göra något. Man tvingar mig att inte göra någonting som jag, om jag hade gjort det, hade varit bra för mig. Men nu, genom att jag inte gör det här, så blir det bra för dig istället. Om du då hotar mig att inte göra någonting, och så blir det då bra för dig, ja, då skulle det också kunna vara rån. Jag har inget jättebra exempel i huvudet här just nu, men vad kan vi ta? Man tvingar mig att inte ingå ett visst avtal, trots att det skulle vara till gagn för mig, och du kanske förlorar någonting på det, så kan du hota mig på något sätt eller använda våld mot mig så att jag inte ingår det här avtalet. Då har du tvingat mig till underlåtenhet, och då är det också, skulle det kunna vara rån. Här är det då att det måste vara vinning för gärningsmannen och skada för den tvingade eller någon annan. Så jag måste förlora på det och du måste vinna på det. Och då har vi sen det tredje alternativa rekvisitet här i de här punkterna som vi kan kombinera med de här första rekvisiten här uppe. Att man olovligen tar eller tvingar till sig betalningsverktyg. Till exempel ett bankomatkort. Bankomatkortet har faktiskt inget värde i sig, så därför kan man inte säga att man begår brottet stöld om man tar någons bankomatkort olovligen. Däremot så är det ett betalningsverktyg, och då kan det vara så att man uppfyller den här tredje punkten, rekvisitet i den tredje punkten. Och sen så ser ni så här att man måste ha avsikt att använda det och måste göra någon slags vinning på det. Så då har vi en grupp med rekvisit här uppe. Vi har våld, vi har hot som är på riktigt eller inbillat hot. Vi kombinerar det med antingen den punkten, eller den punkten, eller den punkten. Då har vi brottet rån. Och då står det här, vi kan få lägst 1 år 6 månader och högst 6 års fängelse. Vi går vidare och tittar på, vad blir det här nu då? Här har vi första stycket, hela vägen hit faktiskt. Här, första stycket. Här börjar andra stycket. För rån döms också den som sedan han eller hon begått stöld eller olovligen tagit ett betalningsverktyg. Ni ser återkoppling till den och den. Och anträffats på bar gärning, står där nere. Alltså, säg att någon tar min cykel, stjäl min cykel. Och så ser jag det, och jag springer fram och tar tag i min cykel, håller fast den. Då har jag tagit den här gärningspersonen på bar gärning när den begår brottet stöld. Om den då använder hot eller våld, våld eller hot, och då är det en återkoppling upp hit. Om de använder våld eller sådant hot som man har redogjort för tidigare, när man liksom blir påkommen med att begå brottet stöld till exempel, ja, då begår man också brottet rån. Trots att man egentligen kan säga att vad ska man säga? Personen i fråga använde ju inte våld eller hot när den tog min cykel. För cykeln hade den redan tagit. Den använde ju våld eller hot när jag försökte ta tillbaks min cykel på bar gärning. Det här är jätteviktigt. Det gäller liksom att man gör det i stunden. Man kan inte 2 veckor senare se personen i fråga cykla förbi på min cykel och hoppa på och brotta ner den. Det får man inte göra. Det är faktiskt ett brott att göra så. Men på bar gärning, om jag ser det hända och sen så. Ja, då är det också rån enligt då, vad sa vi här? Andra stycket var ju det. Sen har vi ett tredje stycke som lite grann faktiskt kopplat tillbaks till någonting som vi har pratat om vad gäller misshandelsbrottet. Vid misshandelsbrottet så används ordet vanmakt. Och där diskuterar jag det på något sätt, jag vet inte, jag är inte superduktig på det, men som att vanmakt handlar om att om någon försätter mig i vanmakt så kanske den till exempel drogar mig så att jag blir typ medvetslös. Eller nästintill medvetslös. Jag tappar makt över mig själv. Jag blir försätts i vanmakt. Jag har liksom inte makt. Jag kan inte kontrollera mig själv längre. Om man försätter mig i en sån situation, då är det samma sak som våld som vi hade här uppe.
Så då behöver man liksom inte slå mig så, eller sticka kniven i mig, utan man drogar mig så att jag inte kan freda mig längre och sen begår brottet stöld mot mig till exempel. Ja, då är det också rån. Trots att man inte har använt varken våld eller hot. Och det är för att vi då i det här tredje stycket har det här med vanmakt. Och sen har vi här lite, om man har ett lite mildare, en lite ringa rån skulle man kunna säga, det heter inte så. Utan det blir ett annat brott. Om man gör det här, men säg att vi läser det. Om en gärning som avses i första till tredje stycken med hänsyn till våldet, hotet eller omständigheterna i övrigt är av mindre allvarlig art, döms dock inte för rån utan för annat brott. Så att okej, någon använder våld. Säg att jag vore stor och stark och sådär. Det ser jag inte ut att vara. Men ja, vi låtsas det i alla fall. Och så kommer det fram en liten kille till mig. Som jag inte blir så superrädd för egentligen kanske. Jag känner mig inte så hotad. Och det är liksom inte rimligt att tänka sig att jag ska känna mig hotad. Och sen så ger han mig en lätt örfil så här. Så. Våld, ja. Det kanske vi kan säga att det är, men det är ju inte den typen av våld som vi kanske förknippar med brottet rån. Och då menar lagstiftaren här i det här sista stycket då att ja, men är det så ringa våld eller ringa hot, säg att det samma lille kille här kommer fram med det är uppenbart att det är en vattenpistol. Jag fattar det liksom. Det var kanske ett dåligt exempel, men vi tar det nu i alla fall. Jag tror att ni fattar vad jag menar. Det vill säga att det är väldigt ringa hot. Då ska det inte heller kunna vara rån. Det kan fortfarande vara stöld, men det kan inte vara rån i så fall. Yes, det var en liten prata om konstruktionen av 8.5, alltså rån, så som det är efter lagändringen 2023. Hoppas att och man kanske skulle rita det här lite grann med de här rekvisitgrupperna, men jag tror att vi kan förstå att vi tänker oss att det ska vara något av det här första här uppe, det alternativa rekvisit. Sen ska det vara något av det här, det är också alternativa rekvisit. Så D plus D, då har vi inom gruppen alternativa rekvisit, inom gruppen alternativa rekvisit, men de här sinsemellan blir ju då kumulativa förutsättningar eller kumulativa rekvisit. Det måste vara minst en där och minst en där. Då kan det bli rån. Och sen hade vi de här kompletterande bestämmelserna om vanmakt till exempel. Yes, det var allt för nu.